Hey, vi kör en deathmatch. Och det kanske låter väldigt konstigt, jag vet inte. Men det, vi är på ett plan, det är typ andra dagen. Vi är, eller jag har varit uppe i typ 48 timmar i sträck. Och spelat CS typ hela tiden och Lodwow är med här, hej. Hej. Ja, och ja. Ja. Jag är ganska trött just nu. Lån i slutet om typ... vad är det? Typ 7 timmar. Och klockan är 3 på natten. Och vi får vara lån i ett rum. Som är ganska stort. Men ja. Det kanske blir kul att kolla på, jag vet inte. Oh. Mm. Ja, oh, jag är ganska glömt nu. Like, oh. Så. Ja. Det blir som det blir helt enkelt. Mm. Förut när vi spelade en komp, en kompetiv, då ledde vi med 15, då trodde jag att matchen var slut, sen kom jag på att man hade till 16. Mm. Ja, så det har hänt lite konstiga grejer. Men det blir lite de som har hand om det här lånet och vill att man ska typ sova och skit. Men fan sova på ett lån. Det är min åsikt. Det är min tanke om det. Det är som det är dream. Jag tror kanske okej, okay, men 2 dagar är inte så mycket enligt mig. Så alltså, ni fattar grejen. Tror jag. Skitsamma. Låter konstigare än vad jag brukar. Ja, det låter mycket tröttare. Ja. Det beror på en sak också. Prova att vara uppe i 48 timmar, guys. Jag spelar bara CS, typ. Och gå till donken i typ... ja, lite. Ja. Nej, det är ungefär det jag har gjort på dagen. Ser vi. Mm. Men vi kör bara 5 sekunder av deathmatchen. Sådär. Ska vi filma in mer eller? Men vad? Vet inte. Ja. Vi kan ju fortsätta. Men kanske vi ska köra en filmfusion. Ja, så avslutar. Men vi ses i nästa video.